så här ser en del av deras verksamhet ut. Alla som vill vara med får vara med och ges bästa förutsättningar att utvecklas i sin egen takt. Enskede-modellen är ett koncept framtaget av Enskede IK som baseras på forskning kring bland annat talangutveckling samt barns psykiska, fysiska och sociala utveckling. Det var efter en tydlig riktningsförändring år 2014 som föreningen började med spelutbildningen som bygger på ett långsiktigt arbete med varje åldersgrupp och att varje spelare oavsett förmåga ska få chansen att utveckla sina färdigheter. Så många som möjligt ska få vara med och föreningen har skapat en social fond för att ekonomiskt hjälpa medlemmar att kunna delta i kupper eller köpa material. Enskede IK kan verka som ett föredöme för andra föreningar. Tillsammans med SJ utser Svenska Fotbollförbundet Enskede IK till årets barn- och ungdomsförening. Det låter som att vi har några från Enskede här. Har vi Enskede här? Ja, för er som inte vet så ligger Enskede bara ett litet stenkast härifrån Globen. Så kul att ni är här och stort grattis till att ni har blivit till årets barn- och ungdomsförening. För att dela ut det här priset kommer nu idrottsminister Gabriel Wikström samt Abdullah Hosseini och Alexandra Syrerön som representerar fotbollsfestivalen Tillsammans Cup. Välkomna fram! Kom in i Globen, vi får börja lite. Det är en lång tid kvar, vi måste liksom... Bravo, kom igen! Här är de, kom fram hit tycker jag. Bravo! Ja, Tillsammans Cup. Det spelas alltså på Enskede IK och där möts nyanlända och de som varit här i Sverige lite längre spelar fotboll 6 juni. Var ska jag läsa? Ja, kör på! Ja. Nu delar vi ut ett viktigt pris. Välkommen upp och se årets barn- och ungdomsidrottsförening. Enskede IK! Välkomna! Driver en verksamhet som ligger helt i linje med fotbollen, spela, lek och lär. Svensk barn- och ungdomsfotbolls inriktning och Svenska fotbollsförbundets spelarutbildningsplan. 2014 gjorde föreningen en tydlig riktningsförändring och styrelsen klubbade igenom Enskede-modellen som bygger på ett förändrat synsätt och hur verksamheten bör bedrivas för att skapa bra förutsättningar för en väl fungerande barn- och ungdomsfotboll. Konceptet är helt och hållet baserat på dagens forskning kring bland annat talangutveckling samt barns psykiska, fysiska och sociala utveckling. Vilken vad bra du läser. Snyggt där. Jag förstår att du är idrottsminister. Ja, kom fram. Ni ska få en blommor och naturligtvis ära. Kom fram. Kort fråga bara. Hur har ni lyckats med det här med Enskede-modellen och allting? Jag tror att det handlar om, som man har pratat mycket om här ikväll, det här med att ha kul. Vi försöker skapa en förening där glädjen står i centrum, där man känner sig välkommen, när man blir sedd, när man har kul tillsammans. Det är viktigast. Stort grattis och snyggt! Vilket arbete ni gjort! Fortsätt med det och sprida budskapet. Tack! Okej. Okay. Enskede IK vill säga någonting. Barn och ungdomars utveckling följer inte en rät linje. Enskede-modellen handlar därför om att fånga upp varje spelare där denna befinner sig för tillfället. Fysiskt, mentalt och socialt. Och göra vad som krävs för att varje spelare ska utvecklas och må bra. Så att de vill stanna kvar i laget. På detta vis maximerar vi också talangutveckling. Att arbeta på detta sätt kommer på sikt leda till ett ännu bättre landslag och att fler barn och vuxna har en positiv upplevelse av sin fotboll. Vi vill tacka Mark O'Sullivan och Fredrik Sundqvist för era starka bidrag. Vi vill också tacka alla barn och vuxna som i stort och smått under alla dessa år har bidragit till att Enskede IK nu får motta detta fina pris. Grattis igen, Enskede IK!
Ja, och med det så är vi färdiga med det som vi kallar för förgala. Återigen, varmt välkomna.